Idag så ska jag visa någonting helt sinnessjukt. Jag har köpt det sjukaste jävla motorfordonet som du kan hitta typ, i alla fall i lekväg. Idag så ska vi låta ut 2000 kronor. Jag tänkte jag swishar 100 spänn till 20 pers. Sådär. Ja, det är ju godkänt att åka hoj här. 2 centimeter har jag i alla fall. Ja. Minst. Jag frösen. Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Idag så ska vi köra på isen, och inte med vad fan som helst. Vi har köpt en sån sjuk jävla pryl. Jag ska inte berätta än riktigt vad det är, men det är någonting helt jävla sinnessjukt. Vi har på att byggt spikdäck till den här skiten så att det går att köra. Vi får se om det funkar. Och så här såg det ut när jag byggde spikdäck förresten. Ja, så vi får se hur, om det funkar eller inte då, men vi ska prova i alla fall. Idag ska vi låta ut 2000 kronor. Jag tänkte jag swishar 100 spänn till 20 pers. Och jag har inte sätta upp några regler hur, vad folk ska göra. Utan skriv någonting roligt, det du behöver göra är att kommentera någonting roligt. Tumma upp klippet och kommentera vad det är, så swishar jag. Jag skriver ett swishnummer efteråt. I kommentaren slipper jag fråga efter det, så löser vi det. Och så glöm inte att annonsera på brabis.se. Det är helt gratis. Det är som Blocket, fast helt gratis. Så lägg in annonser som fan där och köp grejer. Så kör vi igång, så ska vi visa vad fan det är vi har med oss idag. KZ2 ICC är en internationell tävlingsklass inom go-kart, karting, som körs med manuellt 6 växlade maskiner som har 125 kubikcentimeter motorer och är försedda med 4 hjulsbromsar. Motoreffekten är 50 hästkrafter. Accelerationen från 0 till 100 km i timmen går på cirka 2,5 sekunder. Ja, vad tror ni då? Tror ni att de här däckarna håller eller? Kolla här bak. Om inte annat så kan den ju skär kassler med den här. Då går du och kör fort. Kolla i det. Men det är inte bra att svänga här. Du får få stolen i ögat när du ska svänga här. Ja, just det. Jag åker åt andra hållet. Ja, jag tror det. Hört det. Det måste ha vätska när man kör. Ja, du. Sådär, då har jag en ryggsäck här nu med vad heter det, vätska i. Så att jag har någonting i mössa vätska när jag kör, det är jätteviktigt, den kan bli uttorkad. Det är ju det finns ingen start på den. Man måste ju... Man måste dra igång skiten. Det är som vanligt. Ja, dra du då. Där räcker det. Är du med? Ja. 1, 2, 3. Jag lägger märke till att Robert försöker starten åt fel håll här. Är du med? Ja. 1, 2, 3. Vi får dra igång den här fyrringen. Jag tror det är bättre. Sluta då.
ren. Det är is här. Jag tänkte jävligt. Vi kan inte ha andra fyrhjulingar varenda gång. Han är så jävla lat den där pojken. Jävlar! Vilket jävla drag! Jag måste spotta ut snusen! Jävlar vad han går! Han går ju som ett jävla spjut! Han är inte varm än sen! Han kommer att gå bättre! Men dubbarna! Var drar du nära? Jag tar den i näven! Satt i dragkroken bara. Thank you.
få horn, vet du. Det kanske går att butta bara. Har du repet kvar? Sorry. Man får ju horn, man vill ju bara gäsa. Vad fan snurrar du för, Jonas? Jag höll en liten stund i alla fall. Så länge jag höll det. Då var däcket så small. Nej. Ja, det gick väl av och så small däcket liksom. Men jävlar vad det gick då. Dubben har small av. Hemma har meckat skit. Jag måste ha, de är för långa här de, så det bettar för mycket antagligen. Eller ja, liksom, de viker ner sig. Sen går de ner i däcket och så smäller det till slut. Bara göra om och göra rätt. Fan vad störligt. Jo, det finns ju att köpa, men det är ju sån, tar ju sån jävla lång tid att få hem allt. Åh, oh, fan också. Ja, det precis började bli roligt. Ja, för en stund i alla fall. Ja, det var det. Det... Så här blev det. Vår konstruktion här, den höll inte riktigt. Men det var roligt så länge det vara. Vi får åka hem och gå tillbaka till ritbordet. Och bygga ett par riktigt bra vinterdäck. Är det någon som vet hur de bygger riktigt hållbara vinterdäck till en sån här sinnessjuk maskin, så kommentera hur ni ska göra eller skicka länkar och skit. Så att vi... Så gör vi det.